Gott folk, jag vet inte längre om jag ska hålla på med YouTube eller någonting mer. Jag är skitbedrövad och ledsen just nu för att alla prenumeranter och allting som jag haft, alla medlemmar på min Discord-server, att nästan, det var bara du Alexander som inte var en trollare förutom mina riktiga vänner som jag känner. Alla andra var trollare och de har tagit bort hela Discord-servern. Jag gjorde Dobe till admin och han tog bort alla kanaler och allting. Så det var ingen idé att banna alla också. Så att det var ingen idé att fortsätta ha kvar Discord-servern. Jag är hemskt ledsen om ni ville joina den, men jag kommer ta bort länken nu i beskrivningen. Om att det finns ingen med Discord-servern. Jag kanske öppnar den sen om några år. Jag har ingen aning. Jag har ingen energi kvar. För att jag vet inte hur jag ska ta det här. Jag blev skitledsen för det här. Och jag säger bara ett sista svar till mina hatare. Till alla er trollare. Det här var nog det sista jag har sett av Juletime. För, vad heter det, för er. Jag kommer inte bry mig om er hat. Jag skiter totalt. Jag vill ha mina riktiga vänner och mitt riktiga liv. Jag vill göra YouTube-videor för det brinner jag för. Jag skiter i vad ni gör. Och att ni gjorde det här kommer bara göra att jag kan inte lita på någon som jag inte känner riktigt igen. Bara de som är vuxna och mer mogna. Tack till alla som har supportat den här kanalen. Tack till alla som har skrivit snälla kommentarer och inte trollat. Extra cred till er. Till Dobe, till Baklaren, till... Cookie God. Ja, Dobe är ju ett kille kritter. Jag säger bara, ni har gjort ert. Det är slut nu. Inte för YouTube, tänker jag. Jag kommer nog vara borta på YouTube från ett tag för det här. Och jag måste försöka ta nya tag och återhämta mig för vad precis som hände. Jag litar blind på er. Och det kan inte vara det är inte mitt fel. Okej? Okay? Jag har bara svårt för vissa grejer. Och det där kunde inte ta längre. Tack för allt. För ni som har supportat den här kanalen. Hej då.